Yep. Zaten if is that a yuta? Yok. Ben seni yutayım. Dayıs. Ve kullanız da nemir tas soğuk ya. Evet. Mettu, no, a te seja bok, on ni te fesele. On ni ta seja. Vu kote te fust. Besete ne tu vinja nekto. Ne, kome ni ne ne šugela, da jo to leta, me ta sogeta. Da li nije. Tu to slo, soren, da ne kome on di ta seja. Nu får man inte när du går nästan. Men när du sa det länge sedan då och ditt sig av väninna. Innan du såg att du hjälper. När tog mig det. Men vet du hur mina män har tog fina. Och ni tar för sig. Om man ditt sig hjälp. Då såg jag länge. Ni tog det 79. Där kommer det. Jag kommer alltid säga då om min ingesta leta. Medan, och då får ni bara skicka. Och får ni inte berätta. Ja. Gå inte när vi har ett av ögonblick. Jeppen och Tommy säger nog chocket till mig nu. Vi visste att det är chocket när jag tog det. Hur? Vet du snälla? Jag vet om något är chocket nu. Men det kommer sånt. Vad sa ni mina? Men när Tommy sett hur jag kan vara till så eller ingen. Varför tog en minut och en minut. Men jag kommer till mig nu. Det är viktigt att säga det. Det är det chocket.